Jag hör mig själv väldigt, väldigt bra där bakom. Det är bra. Så att om inte ni hör mig så kan ni fråga mig, för jag hör mig själv jättebra. Lite närmare. Okej, nu hör jag mig själv ännu bättre. Hör ni mig? Ja! Bra, då funkar det här systemet. Mitt namn är alltså Mattias Bjärnemalm. Jag är född i Malmö, uppvuxen i Staffanstorp, men pluggade länge och dåligt i Lund innan jag flyttade vidare. Och nu för tiden jobbar jag i Europaparlamentet som sakkunnig med digitala frågor. Och för ungefär 5 år sedan så visste vi att den här reformen skulle komma. För 3 år sedan så visste vi hur dålig den skulle bli. Och de åren sedan dess har vi använt till att försöka i arbetet i parlamentet få texten bättre, stryka artikel 11 och 13. Och det senaste halvåret har det visat sig omöjligt. Det finns så starka lobbyintressen som driver på för de här artiklarna att det inte finns minsta lilla intresse av att föra en vettig diskussion om hur man kan lösa det på andra sätt. Alla alternativa lösningar för att titta på de problem som artister upplever sig ha och kulturskapare har förkastats. För att nu låter det helt annorlunda. Det här låter mycket bättre. Det här är alltså som min röst normalt. Nu blir det konstigt igen. Om jag bara tittar hitåt så får ni där liksom. Ja, nackdelen med att vara först är att man blir så här ginnepig på ljud och liknande. Men andra talare kommer veta att om man tittar rakt in i kamerorna där så får man inte riktigt samma konstiga ljud i bakgrunden. Som sagt, vi har jobbat med den här reformen i flera år för att försöka få den vettig. Vi har mötts av ett kompakt motstånd från en industri som velat driva på för censurfilter och länkskatt för att säkerställa att gamla affärsmodeller som egentligen spelat ut sin roll kan tjäna pengar på den nya digitala industrin och den digitala ekonomin. Och de som hamnar i kläm, det är alla vi användare av nätet. När nätjättar och upphovsindustri stångar som vem som kan slänga mest miljoner i lobbyism, så är det vi som använder nätet och alla tjänsterna där som hamnar i kläm. När Google försöker lobba för att de inte ska omfattas av något juridiskt ansvar av artikel 13, istället för att hjälpa oss få bort artikeln i sin helhet, så är det vi vanliga människor som använder nätet som hamnar i kläm. När musikindustrin jagar fram konstnärer och artister på långa led som får skriva artiklar och insändare om hur just de behöver den här reformen, trots att de inte ens vet vad de talar om, men att de fått sina insändningsredskap i ryggen att säga att de måste driva på för det här. Då är det vi vanliga användare som får försöka kontra och säga att nej, det behöver ni inte. Det här kommer inte gynna den enskilda kreatören. Det här kommer gynna stor industri och insamlingssällskapen. Och det är inte det tacksammaste jobbet. Det är inte så att man blir hyllad i debattartiklar av kultureliten om man säger att de har fel. De är faktiskt ganska dåliga på att få höra att de har fel. De skriver långa, arga insändare om varför vi som kämpar för ett fritt öppet nät är lurade eller egoister. Eller helt enkelt inte finns. Jag är ganska säker på att jag finns. Efter idag så är jag ganska säker på att ni finns. Och jag är ganska säker på att om vi är tillräckligt många som berättar att vi inte vill ha det här, så kommer vår regering höra oss och kommer att sätta ner foten i rådet. Vilket inte kommer att stoppa reformen. Tror inte att det är inte det vi kämpar om nu. Det vi kämpar om nu är att skjuta upp beslutet så att fler människor kan ansluta sig i kampen. Det vi kan hoppas på är att regeringen säger i ministerrådet att de behöver en diskussion. Vi skjuter på det några veckor. Så att fler länder kan ändra sig, så att vi kan få en blockerande minoritet, vilket tvingar rådet tillbaka till förhandlingsrådet med parlamentet. Ja, ni kanske hade hoppats att det skulle vara ett enkelt nej och sen är det klart. Vi är inte där. Vi är i början av en lång kamp för att stoppa det här. Och vi behöver vara envisa, enträgna och hålla ut ända tills vi fått både parlamentet och ministerrådet att slänga censurfilter och länkskatt i papperskorgen och gå tillbaks ritbordet och börja rita om kartan och försöka hitta en annan lösning till de problem de upplever att de behöver lösa. Jag kommer att se till att finnas där hela tiden. Jag hoppas att ni finns med mig hela tiden och tillsammans så kan vi stoppa det här. Tack för mig.
Tack så mycket. Då ber jag Nils Baru-Pedersen komma upp. Centerpartist, riksdagsledamot. Tack så jättemycket. Får vända oss här, tror jag. Tack så mycket för att ni har skapat den här demonstrationen. Det är viktigt att många visar att vi faktiskt inte tycker att det som nu har blivit resultatet av Europaparlamentet och kommissionens arbete är tillfredsställande. Och vi har ju ett stort problem i att vi har tagit den här kampen genom många år, som det har sagts. Vi har pratat med regeringen, men det har också varit så att det har varit oerhört otydligt vad som faktiskt ska gälla. Så vad Centerpartiet har gjort hela tiden, det är att vi har pressat på för att ändra det som kallas artikel 11 och 13, men inte är det längre. Det har vi gjort både i Europaparlamentet, vi har varit på regeringen här i Sverige. Vi kommer att fortsätta vara det. Men vad vi har mött gång på gång är en regering som inte har spelat med öppna kort. Samma gäller egentligen Socialdemokraterna i Europaparlamentet. Och det blir ett demokratiskt problem om vi inte kan ha en öppen debatt omkring vad vi faktiskt vill ha. Jag kan absolut leva med att vi inte ser likadan på vad som är bäst i olika förslag eller i världen. Men om inte vi kan diskutera det öppet, så blir det väldigt, väldigt svårt för medborgarna att veta vad det är politiken håller på med. Och det vi har sett, det är att Socialdemokrater i Europaparlamentet i 11:e timmen höstligen vände och röstade för en reform som de har sagt sig vara emot, trots att artikel 11 och 13 var med. Vi har sett en regering som inte var öppen med EU-nämnden om att den tänkte rösta för hela upphovsrättsdirektivet, även med artikel 11 och 13. Och vi ser nu att när vi ställer frågor till regeringen, så är vägrar de att svara på hur de faktiskt tänker att det ska bli framöver. För det här, det är en av de stora frågorna som är kvar, oavsett hur det nu blir. Vi hoppas fortfarande att kommer att fortsätta jobba för att artikel 11 och 13 försvinner. För det försöker vi att lägga press här, och vi pratar med partier i andra länder också för att se till det. Men om det nu inte blir så, så borde ju regeringen, om den nu så gärna vill ha den här reformen, vill ha artikel 11 och 13, kunna svara på, jamen vad innebär de då? För när man pratar med EU:s förhandlare på området, Europaparlamentets FOS, så svarar han, ja, det är upp till medlemsländerna att bestämma hur det ska fungera i praktiken. Så om du vill ladda upp ett dokument som sedan spärras av ett filter, hur länge ska du vänta på att det kommer upp igen? Jamen det vet jag inte. Det ska medlemsländerna avgöra. Jamen då har jag frågat regeringen, jamen hur länge ska man vänta? Ja, det vet vi inte. Och det är det här som är en av de stora utmaningarna i det här. Det är faktiskt ingen som vet vad det är man ska rösta ja till ens. Det är inte bara så att vi är oense, det är också så att ingen vet vad det faktiskt är vi ska rösta om. För det gör stor skillnad. Om det är en aktuell debatt som nu, om Socialdemokraterna dagen innan en omröstning ändrar sig, och du lägger upp ett meme eller en parodi på Socialdemokraterna för att kunna påverka den rösten som ska ges. Ja, men om du ska vänta 2 dagar på att den kommer upp, då har du inte någon röst i praktiken. Du må ha den och du må få upp den 2 dagar efter. Men den har ingen påverkan. Och det är ju det som är yttrandefrihet. Yttrandefrihet är att kunna påverka. Det är inte bara att säga någonting som ingen hör. Det är också en viktig del av det hela. Så därför kommer vi fortsätta att jobba för det här. Alltså, jag tycker att det mesta omkring själva direktivet och utmaningarna redan har sagts av Mattias bland annat. Men det är ingen tvekan om för Centerpartiet. Vi vill att det ska vara möjligt att leva på kulturen. Det är helt avgörande att man kan det. Men vi vill inte att man dödar internet på vägen. Tack så mycket. Tack. Rasmus, du fixar ljudet? Ja, precis. Okej. Okay. Då ber jag Maj Stenmark komma upp. Bra partiet. Vi vill lyssna. Nej. Testing. In i micken. Ja. Är det här okej? Nej? Jo, så. Okej. Ja. Så jag heter Maj Stenmark. Jag är från Piratpartiet. Jag är civilingenjör i teknisk fysik och har doktorerat i datavetenskap med inriktning mot AI och robotik. Och medan jag doktorerade fick jag veta att jag är personligt ansvarig. Lite närmare. Ja. Jag är personligt ansvarig för mer eller mindre spekulativa framtidsdystopier där AI tar över världen eller robotar förslavar mänskligheten. Men jag har alltid hävdat att
Det är inte överflödet av intelligens som kommer bli ett samhällsproblem. Utan det är snarare vanlig biologisk dumhet förstärkt på artificiell väg som kan ställa till det riktigt rejält. För det som är problemet med det här direktivet, det är inte huruvida kulturskapare ska få betalt. Det håller vi alla överens om att det ska de få. Utan problemet är implementeringen av den tekniska lösningen som faktiskt ska garantera det här. Och det är hur vi ska faktiskt filtrera nätet. För det är inte tekniskt möjligt med dagens teknik och dagens metoder att faktiskt göra det här på ett rättssäkert sätt. Och eftersom jag är i Lund och jag är akademiker och det är en akademikerstad, så kommer jag hålla en mini-föreläsning om AI. Och när vi pratar om AI så menar vi vanligtvis i dagligt tal faktiskt maskininlärning. Och det är för 10 år sedan ungefär så hade vi ett stort genombrott inom just maskininlärning som gjorde att bildanalys blev mycket bättre. Bild och text egentligen. Och det är för att vi hade ökad processorkraft och massa data online. Så där ni har laddat upp en massa bilder på katter och sen har ni lagt en liten tag att detta är en katt, så att sökmotorer ska, liksom när någon söker på katter så ska er bild ploppa upp. Och då har vi en massa bilder med en tillhörande beskrivning. Och det kan vi använda för att träna artificiella neurala nätverk till att känna igen katter och hundar. För att det har ni också faktiskt beskrivit. Och de är hyfsat bra för att vi har många bilder på katter och hundar. Så om du skickar då upp en bild på en panda, så har vi aldrig sett det förut. Så då kommer den säga att det är nog en hund. Fast jag är inte riktigt lika säker. Så så artificiella neurala nätverk, de generaliserar inte. De kan inte dra nya slutsatser. De kan bara känna igen data som de redan har blivit tränade på, som är väldigt lik det de känner igen. Och just med hundar och katter så är det ju kanske inte så mycket problem. Men när du då börjar använda det här för att faktiskt fatta beslut om människors liv, då kan det här bli väldigt märkliga konsekvenser. För om vi då har företag som till exempel beslutar om du får lån eller inte på automatisk väg, då använder de kanske varifrån du kommer, var du bor, hur mycket du tjänar. Och om du då bor i ett utsatt område så har du kanske utländsk bakgrund och då blir du nekad lån. Medan jag från Lund, som då heter Maj Stenmark, det är väldigt svenskt, jag får troligtvis lån. Så AI är helt enkelt rasist. Och vi hade själv i ett forskningsprojekt det problemet att vi hade en robot som skulle känna igen människor, och om människor kom i närheten så skulle den sakta in så att den inte blev farlig, för de rör sig väldigt snabbt annars. Men om de rör sig långsamt så blir det säkert för människor. Och den tränades på bilder på människor i Sydeuropa. Och sen då när vår projektledare åkte ner, han är blond, då kunde den inte känna igen honom. För alla hade ju mörkt hår och så något ganska ljust ansikte. Så det kan helt enkelt bli fel om statistiken är fel. Och det här är ett känt problem. Och EU har faktiskt i GDPR beslutat att om maskiner automatiskt fattar beslut som rör ditt liv och eventuellt påverkar dina rättigheter, så har du rätt att få en människa som granskar det här beslutet, just för att undvika såna här implicita rasistiska effekter till exempel. Och nu, och GDPR var ett steg i rätt riktning. Det förstärker era rättigheter mot företag. Men nu får vi ett direktiv som går i andra riktningen. AI ska besluta automatiskt om ditt material och det du säger och laddar upp på internet ska få vara kvar. Och det påverkar din yttrandefrihet. Och för de som faktiskt tillverkar mycket material och laddar upp på YouTube, till exempel satiriker, det är faktiskt deras inkomstkälla som påverkas.
Så det här är inte liksom ett trivialt beslut om du ska få ladda upp material eller inte. Och en människa kan inte göra den här bedömningen. Dels för att ingen människa kan ha allt upphovsrättsskyddat material i huvudet och känna igen det. Men också för att det laddas upp så otroligt mycket på nätet varje minut. Så om allting ska granskas av människor, då skulle vi behöva vänta hur länge som helst. Och att implementera sådana här filter är dessutom jättedyrt. Det är några stora företag, Google bland annat, som kan lägga 100 miljoner dollar till att implementera det som kallas Content ID. Och det kommer Måns prata mer om, för han har faktiskt jobbat inom den gruppen. Så, men då kanske argumentet för direktivet är, men ska inte kulturskaparna få betalt? Jo, men att låta storföretag som har licensrättigheter kräva andra storföretag som då har plattformar på pengar, det hjälper inte små kulturskapare, eftersom de hamnar i kläm. De har ingen förhandlingsmakt i den här kampen av olika jättar. Så det finns ingenting som garanterar att den här fattiga kulturskapen som vi ser som stereotyp målar upp, de lever på svältgränsen och försöker skapa musik om kvällarna, att de ska få mer betalt. För att som det är nu så hävdar Socialdemokraterna att det bästa sättet att omfördela resurser från stora rika företag är att låta andra stora rika företag på något sätt i någon Robin Hood-verksamhet ge små aktörer pengar. Och det har inte funkat med något annat heller. Och det är inte så vi kanske ska omfördela resurser i vårt samhälle. Och speciellt så ska vi inte skadeskjuta yttrandefriheten i processen. Och än så länge så har ni möjlighet att göra er röst hörd. För vi vill att tekniken används för att stärka medborgarnas rättigheter och inte för att massövervaka dem och för att censurera vad de säger. Och nu i EU-valet den 26 maj så har ni möjlighet att göra er röst hörd. Gör så att den spelar roll, för den har fortfarande betydelse. Och nu är det Måns som ska prata om... Nej? Tack så mycket. Då kallar jag upp Louis Hylleborg från Liberala ungdomsförbundet. Står och pratar ganska rakt in i det. Det fastnar på film. Som liberal tycker jag att frihet är det viktigaste som finns. Frihet att röra sig hur man vill. Frihet att älska vem man vill. Och frihet att spendera sina egna intjänade pengar hur man vill. Men frihet förutsätter kunskap. Mycket kunskap och jämlik kunskap som alla får ta del av. Var är friheten om bara några få får ta del av informationen? Var är friheten och rättvisan om inte alla får samma och lika möjligheter? Svaret är ingenstans. Sen internet kom har sättet vi får kunskap och mängden kunskap vi har tillgång till ökar något enormt. Det gör så att fler än någonsin kan ta del av och sprida kunskap. Internet möjliggör kunskap och det möjliggör frihet. Det finns mycket man kan använda internet till. Det kan vara allt från djupa produktiva diskussioner på en tidningsartiklar på Facebook till memes på Reddit. På internet finns det något för alla. Oavsett om man bara vill ta det lugnt och kolla på kattvideos eller om man vill hitta nya vänner som delar ens intressen, så finns det på internet. Men nu vill alltså många EU begränsa denna rätt. Och att plattformar på internet ska vara tvungna att se till att upphovsrättsskyddat material inte publiceras, och de ska till och med stå för kostnaderna själva om något sånt skulle göras. Är det rimligt? Är det rimligt att ha en lag som gör så att i princip inga utom allra rikaste företagen ska få finnas? Som liberal tycker jag inte det.
För mig är fri konkurrens och framförallt yttrande och pressfrihet mycket viktigare än att Paul McCartney och Lady Gaga ska tjäna ytterligare miljoner. Och det tror jag att de flesta tycker. Vi som inte är stora artister som kan betala mångmiljonbelopp till lobbyorganisationer. Vi som bara vill ha ett fritt internet för alla. Visst ändrar man lite så att satir skulle finnas kvar. Men hur ska det implementeras? Ska man skapa algoritmer med humor? Jag är inte någon expert på teknik. Men vem som helst som bara har lite koll förstår att hela lagen, men även denna del, är helt orimlig. Problemet är att de som röstar på detta inte verkar ha någon koll överhuvudtaget. Om man är förtroendevald parlamentariker är det minsta man kan begära att de faktiskt vet vad de ska rösta på. Jag gick med i LUF för snart 3 år sedan för att jag ville förändra samhället. Först sådana här saker. När politiker som knappt vet vad internet är vill begränsa det, måste vi visa dem att det kan vi inte acceptera. Vi måste visa dem att vi tror på ett fritt och levande internet. För än är det inte kört. Den 15 kommer ministerrådet rösta om att fälla direktivet. Och det är därför vi är här. Vi ska se till så att de gör det. Och vi ska se till så att internet fortsatt kan vara fritt. Jag vill även påminna om att den 26 maj är det val till EU-parlamentet. Och rösta då på ett parti som och en kandidat som vet vad de sysslar med. Och som ni vet står upp för det fria internet. Visa att om man inte gör det så ska det kännas. Och då ska man inte sitta i Europaparlamentet för Sverige. Jag vill tacka arrangörerna för denna demonstration. Och jag vill tacka alla som har kommit. Alla ni som visar att vi inte tänker acceptera att begränsa vårt fria internet. Tack! Då kallar jag upp... Men Sasha Stenström från MUF. Hör ni mig bra? Bra. Mitt namn är Sasha Stenström och jag kommer från Moderata ungdomsförbundet. Och jag är framförallt en Europavän. Och därför gör det lite ont när så dåliga förslag som dessa kommer ut. När jag först fick höra om artikel 11 och 13 så fick jag höra om internets död. Jag fick höra om de roliga giffarnas undergång. Och då tänkte jag ju spontant, men vad ska jag ägna mina kvällar om jag inte får se söta kycklingar, söta hundar, söta katter för den delen springades runt på Facebook. Så jag googlade ju frenetiskt för att ta reda på om det var sant. Är det sant att internet kommer dö? Och nej, jag kommer få fortsätta kolla på söta katter på internet. Men bara för att internet inte kommer hålla på att dö så innebär det inte att det här förslaget inte är dåligt. Tvärtom är det väldigt dumt. Det är dumt för att artikel 11 ger ensamrätt till tidningar för sina publikationer. Det är dumt för att man har sett i andra länder som har liknande lagstiftning att det har gett motsatt effekt. Tvärtom har trafiken till nyhetssajterna minskat och det har skapat regelkrångel, det har skapat osäkerhet för de mindre aktörerna som inte har råd att förhålla sig till dessa regler. Det är dumt för att artikel 13 ger... Man blir lite virrig av Europaparlamentet, visst är det så? Ja, exakt. För att artikel 13 gör att man måste ha ett uppladdningsfilter för allt material som finns på de digitala plattformarna. Och återigen, det är de mindre aktörerna som kommer att drabbas av detta. Upphovsrätten, liksom alla annan intellektuell äganderätt, är en förutsättning för att nya jobb ska växas fram i en kunskapsbaserad ekonomi som Sverige. Och det är ju också så att uppfinnare, forskare, designers, artister, de ska få rätt att skydda sina verk. De ska få rätt att vara stolta för sina verk och få vara en del av det värde som de själv skapar. Och tillsammans skapar de ett värde som bör vara intressant för alla Europaparlamentariker.
Och det är också så att EU ger oss en tillgång till 500 miljoner konsumenter. Det är 50 gånger så stort som vår egna marknad här i Sverige. Men det måste finnas en rimlig balans mellan upphovsrätten, äganderätten och ett fritt och kreativt internet. Det måste vara så att internet ska kunna få vara en plats för samhällskritik. Och det kommer begränsas på grund av detta förslaget. Därför hoppas jag, dels som representant för Moderata ungdomsförbundet, men också mig personligen som älskar katter på internet och älskar internet generellt, att Sverige förstår vikten av ett fritt internet. Förstår vikten och respekten av de mindre aktörerna som kommer drabbas av detta. Därför hoppas jag att Sverige i rådet motsätter sig detta och följer de andra länderna som till exempel Nederländerna och Finland. Så vi hoppas på att se att Sverige går rätt väg och räddar det fria internet. Tack så mycket. Tack så mycket. Då kallar jag upp Rode Grönqvist från Ung Vänster. Absolut. Vänner, mötesdeltagare. Att man ska behöva fortsätta protestera mot den här skiten. För drygt 7 år sedan blev jag politiskt aktiv och den första demonstrationen jag deltog i var en protest mot ACTA. Anti-Counterfeiting Trade Agreement, som var ett handelsavtal som EU försökte ingå. Syftet påstods vara att skydda upphovsrätten. Men i praktiken har avtalet inneburit begränsningar av yttrandefriheten på internet, övervakning av vår aktivitet på nätet. Förhandlingsprocessen präglades av hemlighetsmakeri och lobbyism, och det var bara genom stora folkliga demonstrationer i EU-länder som förslaget till slut stoppades. Låter det bekant? ACTA stoppades då, men upphovsrättslobbyn ger sig inte så lätt. Idag demonstrerar vi mot EUs nya upphovsrättsdirektiv som är på randen av att bli lag. De mest kritiserade delarna av förslaget som många talare har pratat om tidigare i artikel 15 och 17 som de idag heter, och de kvarstår i den form som förslaget nu är i. De här artiklarna innebär krav på länkskatt eller uppladdningsfilter på webbplattformar, och de påstås vara till för att skydda de som skapar innehåll och garantera att de kan få ersättning. Det är väldigt osannolikt att så blir fallet. I verkligheten kommer direktivet göra det katastrofalt svårt för oss som individer att ladda upp någonting överhuvudtaget på de plattformar som omfattas. Om lagen implementeras och efterlevs kan vi räkna med att vi som användare kommer att censureras kraftigt av de internetplattformar som vi nyttjar. Överhuvudtaget så är användarens perspektiv, eller medborgarens perspektiv, inte närvarande i det här lagförslaget. Ung Vänster menar att det inte är en slump. EU är i sin konstruktion odemokratiskt, byggt på så vis att beslutsfattarna är väldigt nära näringslivslobbyister och väldigt långt från folket, med en grundlag som sätter marknadens intressen främst. Det är inte en slump att EU gång på gång förhandlar fram lagförslag och handelsavtal bakom låsta dörrar som möter massiva protester när de offentliggörs. Det handlar om vilka intressen som finns närvarande i de här processerna, och där är vi som medborgare knappast representerade. Vad bryr sig företrädare för film- och musikindustrin om att satir, parodier eller memes blir förbjudna om de kan få större intäkter med den här lagen? De som borde representera våra intressen, EU-parlamentarikerna, verkar prioritera att möta näringslivets krav de också, med några för hedervärda undantag. Det krävs folkliga protester för att få dem att reagera och inse vad deras uppdrag egentligen är, att företräda folkets vilja. Och det är därför viktigt att vi är samlade här idag. Ung Vänster vill på sikt att Sverige ska lämna EU. Att överlåta viktiga politikområden till EU begränsar vår demokrati och ger istället makt till de med störst lobbyingbudget. Så länge Sverige är medlemmar i EU måste vi dock kämpa mot varje inskränkning av våra demokratiska fri- och rättigheter. Avslutningsvis vill jag prata om vilket internet vi vill ha för att påminna oss om varför det är så viktigt att kämpa mot de här lagförslagen. Näringslivet och det nya upphovsrättsdirektivet vill att vi ska vara kunder på internet. Vi ska konsumera varor och tjänster som någon annan har producerat. Vi ska betala för oss som i en affär. Jag vill se ett internet som är raka motsatsen till det.
Internet kan vara en plats där vi alla skapar och bidrar för att vi kan och för att vi vill. Det kan vara en plats där det fria utbytet av information, det fria samtalet, står över affärstransaktionerna. Internet är en av mänsklighetens största bedrifter, ett globalt torg som tidigare generationer knappt hade kunnat drömma om. Vi får inte låta det förminskas till ett glorifierat köpcentrum. Låt oss därför stoppa EUs upphovsrättsdirektiv och kämpa vidare för ett fritt internet. Stort tack till Privatpartiet som har ordnat den här manifestationen och tack till er som har kommit hit. Tack för det. Tack så mycket. Då blir jag Ellie Silvat. Kom upp från partiet Vändpunkt. Ja, hej allihopa. Ska se, man hör sig själv som Mattias sa i början. Ja, jag heter alltså Ellie Sivat. Jag representerar Sveriges yngsta parti, partiet Vändpunkt. Vi startade för några månader sedan och ställer upp i EU-valet. Och det är glädjande att vi är så många olika partier och grupperingar här från hela spektrat och att vi försöker stoppa artikel 11 och artikel 13 eller numera 17 som det heter i upphovsrättsdirektivet. Det går fortfarande att stoppa det som några var inne på, så nu gäller det att påverka Sveriges regering och i förlängning då EU-ministerrådet så att de lyssnar på oss vanliga internetanvändare istället för att bara lyssna på de stora kommersiella intressena. Tanken om en översyn av upphovsrätten är god. De nuvarande reglerna kom till år 2001. Och på den tiden så fanns knappast Facebook och Twitter. Och inte Google fanns så mycket heller. Sedan dess har nätjättarna ritat om hur vi konsumerar media, lyssnar på musik och använder video. De har också vänt upp och ner på affärsmodellerna, så de gamla modellerna och inkomstströmmarna funkar inte längre. Svenska musiker till exempel har klagat på numera att stora plattformar som YouTube tjänar miljardbelopp på deras musik medan de själva får en minimal andel av intäkterna. Och i vissa fall ingen ersättning alls. Mediernas tidigare annonsintäkter går numera till största del till Facebook och Google. Men lösningen på detta problem kan inte vara en lag som kastar grus i hur nätet fungerar. Kastar grus i hur vi användare kan använda internet. Det kan inte vara ett så dåligt utformat förslag att det hindrar vanliga människor från att sprida material som är fullt lagligt. Och det som håller på att hända nu. Det har nämnts tidigare att det finns två stora problem med förslaget. Artikel 11 och artikel 13. Artikel 11 om länkskatt som ligger på bordet, så krävs det en licens för att få citera mer än väldigt korta utdrag ur pressartiklar. Exakt hur många ord det rör sig om är oklart. Man kommer att avgöras i domstol. Och det har pratats om att det skulle röra sig om kanske 7 ord eller så. Man kan inte ens citera en rubrik om man ska hålla sig inom 7 ord. Artikel 13 kräver i princip felfria uppladdningsfilter som förstår humor och därför vet när ett upphovsrättsskyddat material återanvänds i parodisyfte. Men sådana filter finns inte. Det finns inte sådana smarta system som kan lista ut det. Filtren ska också hålla reda på vilka upphovsrättsundantag som gäller i vilka länder. Risken är att de stora sajterna tar det säkra för det osäkra och blockerar användare på grund av upphovsrättsintrång och att konton blockeras även för lagliga uppladdningar för att de inte riktigt har reda på liksom, i vilket land vilken undantag gäller. Vissa säger som motargument då, att det inte blir några filter, att det inte nämns i direktivet. Men de vet att det kommer att bli filter för det finns inga realistiska alternativ till det. Det finns inga andra sätt för de stora plattformarna att kontrollera de miljontals uppladdningar som sker idag. De säger också att ingen kommer att behöva filter för att man ska licensiera allt material. Men om de som har upphovsrätten inte vill sälja licenser, eller om de är för dyra, eller man inte får tag på dem, ja, då måste man faktiskt installera filter.
Och vem har råd med det? Det är de stora jättarna, men det är inte de små aktörerna. Så de här förslagen är en begränsning av det fria internetet och demokratin på internet också. Slaget om upphovsrätten är ett tydligt exempel att kommersiella särintressen har ett oproportionerligt och omotiverat inflytande över den europeiska lagstiftningen. På vanliga medborgarnas bekostnad. På vår bekostnad. Det lagförslag som är tänkt att reglera hur 500 miljoner europeer lever sitt liv på nätet är specialskrivet för den tyska pressen och musikindustrin. Vilket inte nödvändigtvis betyder att artister får det bättre, som jag sa tidigare. De kristdemokratiska politikerna som har ansvarat för lagförslaget har varken lyssnat på akademiker eller de många tusen människor som har protesterat mot förslaget. Och det är därför vi står här idag, för att vi fortsätter att protestera mot det här förslaget. Vi i partiet Vändpunkt vill förstås att musiker och kulturskapare får rättvist betalt för sina verk. Men det vi vänder oss mot är dåliga förslag till uppladdningsfilter och länkskatt som inte fungerar i praktiken och som riskerar att slå mot yttrandefrihet och kreativitet och göra internet mycket sämre. Och därför säger vi nej till artikel 11 och 13 och uppmanar EUs ministerråd och Sveriges regering att göra detsamma. Tack för mig. Tack så mycket. Då är det faktiskt dags för mig. Jag heter Måns Magnusson. Jag är född och uppvuxen i Lund. Jag tog nyss examen från teknisk fysik och jobbar numera i ett innovationsprojekt på sjukhuset där vi filmar barnhjärtoperationer. Och Maj sa att jag skulle prata om Content ID. Så sommaren 2017 så fick jag faktiskt internship på Google. Och när jag kom dit så visade det sig att, oj, då har vi samlat i teamet Content ID. Så jag kan ganska mycket om det här. Så vad är då Content ID? Jo, det är YouTubes filter. Så i dagsläget fungerar det så här att massa kreatörer får ladda upp till en databas hos YouTube deras verk. Sen så försöker YouTube matcha videor som laddas upp mot den här databasen. Och om de hittar en match som är matchar tillräckligt mycket, då får kreatören som har laddat upp det till YouTubes databas, de får möjlighet att göra tre saker. Antingen så kan de strunta i det här och låta videon ligga kvar. Eller så kan de ta annonspengarna från videon men låta den fortsätta ligga kvar. Eller så kan de be att få den borttagen. Jag kan liksom förstå hur det här som jurist kan låta. Ja, men det finns ju ett sånt här filter liksom. Här har vi en video som ser typ, här kommer en video och vi har ju en video som ser likadan ut. Det är väl bara liksom att se att den där är samma som den. Och så kan vi plocka bort den. Men det är faktiskt ganska svårt att identifiera upphovsrättsskyddat material. Om man snarare sätter sig i perspektivet av användaren som vill ladda upp något upphovsrättsskyddat material och får det ligga kvar utan att filtret upptäcker det. Vad kan man då göra med en video? Jo, man kan börja med att spegelvänta den. Det funkade för 6 år sedan kanske, något av det hållet. Då fick den vara kvar. Men det är ju bara att kolla mot en spegelvända också. Så nu har YouTube lyckats komma på det tricket. Så det man kan göra istället är att man kan rotera bilden lite grann. Då blir det plötsligt extremt svårt att hitta liksom. En bild är ju liksom bestående av pixlar. Om man roterar det lite grann, då matchar liksom inte pixelraderna varandra. Så då måste man typ testa för att rotera tillbaka och se liksom om man kan lyckas få det rätt. Eller ska man träna som YouTube gör, träna neurala nätverk på massvis av data och försöka identifiera att här har du skett en rotation mot den här videon som är känd. Så det Content ID försöker göra, det är att ge ett ID till en video. Och ID:t ska liksom ligga nära, om man har applicerat sådana här transformationer på video,
då ska ID:erna ligga nära varandra så att man kan upptäcka att okej, men de här två ligger tillräckligt nära varandra, så då kan vi ta bort den uppladdade videon. Men det finns många andra saker man kan göra. Man kan till exempel lägga på, har ni sett, kommer ni ihåg Myrornas krig på tv? Det är liksom att det bara brusar så här. Kommer liksom helt slumpmässiga pixlar. Och om man liksom bara ändrar lite grann på pixlarna, så man tänker liksom att man lägger på ett sånt brus på en video. Alltså man kan fortfarande se videon. Det ser helt normalt ut, men pixlarna är lite ändrade. Alltså om man gör det, då måste man plötsligt vara väldigt robust i sin matchning där och se till att ja, men det är nog fortfarande ett brus som har lagts på. Och liksom för varje sån här transformation så behövs det på något vis en gräns för när är det inte längre upphovsrättsskyddat. Så till exempel, och där liksom, det har ju YouTube skitsvårt med fortfarande. Så någon laddade upp bara brus och fick 4 stycken claims mot att nej, men det här är ett intrång på det här och ett intrång på det här och ett intrång på det här. Men det är liksom, det finns ju inget, alltså det är bara genererat liksom. Det finns ingen, ingenting av de här upphovsrätts verken i videon som är uppladdade. Så ja, okej. Okay. Och det går faktiskt att lura såna här nätverk också som YouTube använder sig av. Så det finns ett väldigt känt exempel där man har en bild på en panda. Okej, okay, och ett neuralt nätverk som försöker klassificera vad är det för någonting i den här bilden. Säger att med 60% sannolikhet så är det en panda i den här bilden. Och sen lägger man på lite sån där brus som är väldigt anpassat till nätverket som försöker klassificera. Och då säger den att med 99,99% så tror den att det är en gibbon. Men alltså jag är fortfarande helt säker på att det här är en panda. Det är inte en gibbon. Så det finns liksom sätt att lura såna här nätverk på. Men det kräver att man har rätt så mycket kunskap om nätverket. Så när jag jobbade där då på Content ID så hade jag en annan intern, ett annat projekt. Och det var ja, egentligen från det här exemplet då. Kan man lura Content ID på samma sätt? Kan man liksom lägga på lite brus så att den tror att en video, ja men det är egentligen en helt annan video, tror den. Och det enkla svaret är väl, ja, det kan man. Han lyckades rätt bra. Det var inte så mycket brus. Och den fick liksom en video att se ut precis, eller fick för Content ID. Trodde att, gav ett ID som var exakt samma som en annan video som var upphovsrättsskyddad då. Och man kan göra åt andra hållet då. Och lägga på så lite brus som möjligt så att det inte blir ett intrång. Och i det här lagförslaget så är grejen att det är inte bara att nej men plattformen måste ha ett sånt här filter, utan det står ju att om en video liksom har blivit släppt som var upphovsrättsskyddad, då måste plattformen se till att den videon aldrig läggs upp igen. Och liksom, alltså då kan i princip företaget som har upphovsrätten, de kan ju börja lägga in, försöka lägga in lite brus så att den blir publicerad, så att de sen kan stämma YouTube igen. Det är liksom helt galet. Ja. Okej, okay, nu tänker jag bara sluta prata om Content ID. Jag jobbar inte på Google längre. Jag har ingen anknytning till Google längre. Jag tänkte göra lite reklam för Pirat-TV. Som börjar klockan 15 idag. Där kommer nämligen den tyska piraten Julia Reda att vara gäst. Så det tror jag kan vara intressant för många övrigt kolla på. Och jag hoppas verkligen att regeringen vänder i frågan här och liksom följer vad svenska folket vill och vad riksdagen vill. Och vad majoriteten av EU-parlamentarikerna vill. Det är helt galet att de försöker kuppa igenom sin egen linje i den här frågan. Ja, och med det tänker jag säga tack till alla som har kommit. Tack för den här demonstrationen. Det var jättekul att anordna.